Vi har skolan. Sen Socialdemokraterna tog över regeringsmakten 2014 så har statens satsningar för barn, ungdoms- och vuxenutbildning ökat från 12 miljarder kronor till 33 miljarder kronor. Trots det, trots alltså mer än en fördubbling av resurserna, så har elevers upplevelse av otrygghet i skolan fördubblats. Andelen lärare som uppger att en stor del av lektionerna går till att upprätthålla studiero har ökat med mer än en tredjedel. En sjundedel av niondeklassarna är inte gymnasiebehöriga. Var fjärde elev i årskurs 6 har inte godkänt i alla ämnen. Lärarbristen är akut. Regeringen har dessutom under den här mandatperioden gjort större ansträngningar för att manipulera PISA-resultat än att ge lärare verktyg att vara just lärare. Inget talar för att det kommer att se annorlunda ut på andra sidan valdagen på söndag. Det här är också ett politiskt misslyckande signerat Socialdemokraterna. Och vi har sedan tidigare presenterat våra lösningar. Vi har vården. Inför valet 2014 så lovade Socialdemokraterna ökade resurser till vården för att säkerställa en god arbetsmiljö, stärkt sjukvård, stärkt förlossningsvård, minskade vårdköer. Resultatet är minst sagt nedslående. Sedan 2014 och fram till pandemin så hade antalet patienter i vårdkö ökat med en fjärdedel. Samtidigt hade antalet vårdplatser per capita minskat med en femtedel. 20 av 21 regioner saknar specialistutbildad personal. Förlossningsvården är numera underfinansierad med flera miljarder. 180 000 personer väntar nu i vårdköer. 6 av 10 läkare vill byta jobb. Det här är också ett politiskt misslyckande signerat Socialdemokraterna. Och vi har sedan tidigare presenterat våra lösningar. Vi har arbetslösheten. Inför valet.